Shoot, what's up, mitt namn är Ninmar, kommer från Braceiller Productions Mingle TV. Det är så att ikväll kommer vi gästas av, det vet du här, på this trip som sagt. Och jag och min vän Daniel kommer bara gå runt där och bara bomba. Så vi ses senare tjejer, shoot. Vad gör du med bil då? Lugnare, ja. Som ni ser så är det ingen som dansar här nu än. Men, jag bara bombar. Kväll. Det vet du. Nej, jag vet inte. Du vet inte. Du, jag frågar till dig. Kan du snurra runt framför kameran en gång? Har du inte råd med nya kläder? Eller? Ja. Jag tänkte du hål överallt. Har du inte råd med nya kläder? Nej, jag tycker inte sånt. Det är jag som betalar okay. för. Det är du som betalar för. Okej. Okay. Ha det bra. Så, nu sitter jag lite avskilt från de andra inne i strip som festar vilt där inne. Sitter här med hela gänget, det vet du. Grabbar, hur känner ni för ikväll då? Det ska bli riktigt kul faktiskt. Det känns skitbra. Gör det, ja. Gör det. Har du någonsin varit i Södertälje förut då? Ja, vi körde här en gång i våras redan. Vilket var jävligt kul, för då kom, det var ett jävla drag. Så det måste ju bli, det känns som det kommer bli bra ikväll också. Det var våran första så här, riktiga klubbspel. Ja, det var det. Ja. Så det är avskilt att vara tillbaka så här igen. Ja, vad kul. Och det är jävligt kul att ha det här också kan jag säga. Som i skolan en gång, där jag skulle gå på toa. Alla på lektion så jag droppar av en fet tvåa. När jag öppnar tunnet så står man där. Man öppnar tunnet och nu är du kär. Vi är långt på varandra. Så jag kollar in. Vi fäst på det där shit för det var fri. Grabbar, ja. Hur känner ni er för att vara här i Södertälje? Alltså, hur känns det? Nej, det är skitkul, som vanligt. Det är härligt, härligt. Södertälje är grymt. Härligt. Och själva gruppen, det vet du, bildades år... Var förra hösten. Förra hösten? Oj, det var inte så länge sedan alltså. Men vem var det som kom på idén då att komma in med det här? Det vet du alltså. Alltså det är jag och Krille här som vi skriver allt. Och styr skutan brukar vi säga. Okej. Sen är det Thor, han är bara med. Det är vår kompis. Okej. Och Didi Hunk är en DJ vi hittar på DJ SM. Och så var han utan tröja och tänkte vi det här blir perfekt. Ska vi ha? Det ser där blir det. Fan vad härligt. Det är skönt, man ska köra på lite, man ska bomba ut lite. Ja. Vet du vad mitt citat är? Nej. Vi bara bombar, okej? Okay? Bara bombar. Finns det några snälla barn här ikväll? Ja! Du säger att du har varit väldigt snygg. Stämmer det? Vet ni inte anledningen varför jag kom hit? Jag kom hit för att ni spelar för låt! Jag har en till fråga till er. Måste man verkligen vara bad boy för att få tjejer? Ja. Alltså det underlättar jävligt mycket om man är. Så att det... Alltså det kan funka om man inte är, om man har något annat. Typ om man är rik eller känd. Men ja. Bad boy, det funkar alltid liksom. Ja. Gör det. Ja. Men man behöver kunna köpa det en läderjacka. Skönare. Men lyssna nu noggrant här.
Så jag kommer få massa brudar där inne om jag går in kaxigt och bara... Ja, men typ. Alltså så här, kaxigt, typ sig bakom örat, läderjacka och så här, gå med lite swag och så här, låtsas inte bry sig. Då får man brudar alltså. Härligt, härligt. Ja. Som sagt, man ska bli en bad boy. Grabbar, är ni bad boys då? Nej, verkligen inte. Jag känner mig inte som en bad boy. De är roligare på TV. Jaha, du är TV-kändis eller? Nej. Alltså, jag tänkte typ OC och sånt där. Okej. Du skulle passa in där faktiskt. Skulle du? Ja, faktiskt. Ja. Det är utseendemässigt i alla fall. Jag vet inte din personlighet. Kan du berätta lite om din personlighet? Ganska jordnära. Gillar mat. Nej, jag är en skön snubbe liksom. Härligt, härligt. Jag vet inte vad jag ska. Härligt. Och du? Hela jävla veckan. Slut med någon sex. Sen så ska vi in jävla. Så glömma allt när det är fredag kväll. Jag vill att alla ska dra upp armen så här och spänna, för jag vet att alla är vältränade. Jag vet att alla är vältränade och dra upp ett finger i luften. Och vi bara bombar, grabbar, på tre. 1, 2, 3. Vi bara bombar! Vad tycker du om det, vet du? Vilka? Det vet du? Ja, helt okej. Det är bra. Du tyckte du? Ja. Härligt att höra, härligt att höra. Hörru grabbar, jag tänkte bara fråga. Är du gift eller? Vad sa du? Är du gift? Nej, inte än. Vad är det här för något? Det är lite såhär, Sagan om ringen, ring för mig. Okej. Okay. Pray for the God. Men alltså du, jag skulle vilja bara såhär, vill du gifta dig med mig? Nej. Oh, fuck man. Ah, jag fick dissen! Du fick dissen? Vad hände? Vad hände? Alltså du vet, jag skäms! Helt ärligt, jag skäms! Brorsan, ta hand om dig! Lycka till med att gifta dig, okej? Okay? Ha det bra! Tjur! Hej tjejer! Får man komma mellan här eller? Ja, vi kan det! Vad härligt, vad härligt! Hur står det till med er? Det är bara bra! Härligt, härligt, härligt! Själv då? Jo tack, det är bara bra! Vad tyckte du om det, vet du? Jävligt sexiga, jävligt alltså, bra! Okej, men om de är sexiga, vad fan är jag då? Supersexig! Tjejer, vet du vad jag har här? En misställ. Okej. Okay. Vet du vad det betyder? Ja. Såja. Jag bara bombar. Bara bra. Härligt, härligt. Hörru, hur känner du för nästa år här nu på din strip? Jag tänkte att det är slutet av året nu. Ja. Har ni några planer? För det första, vi har juldagen kvar. Den får vi inte glömma. Den just kommer det, just vi det. Sen om nästa år så kan jag inte säga någonting. För då måste jag döda dig. Förlåt, en gång till. Då måste jag döda dig. På fredag, Malcolm B. Missa inte Malcolm B här nästa fredag. Vad kostar Malcolm B? Boom! Malcolm B kommer komma. Hoppa din bästa!
Yes, nu är vi backstage på The Strip. Om ni kommer framåt lite här så får ni se eran kära Ninmar. Hej! Hallå! Hallå, kom igen, lite privatliv, kom igen alltså.